Start, väja eller köra. Du är välkommen till kanalen Mopedteori Hjälp. En video som handlar om att väja eller köra i korsningarna. Det är för dig som vill ha lite hjälp med teorin för AM-kortet. Väjningsregler. Väja eller köra. Det finns olika regler som vi har tittat på tidigare och de återkommer hela tiden. Och det är olika situationer. Väjningsregler i form av utfartsregel, grund, hörregel. Vi pratar om varningsmärken, väjningspliktsmärken och dessutom blir det väjningsplikt, stopplikt och huvudled. Rangordning. I pyramiden rangordning håller vi oss kvar vid grundregel och vägmärken. Fastigheter. Nu ska vi åka upp för backen. Vi känner igen skylten varning för annan fara med tilläggstavlan utfart. Det är från tidigare video. Det innebär att vi har kontroll på väjningsreglerna. På väg fram till nästa korsning finns det fastigheter. Men vi byter ut den här skylten till en annan varningstavla. Varning för korsning. Varning för korsning vid skymd sikt känner du också igen. Men det kan vara med eller utan varningsskylt. Med enskild väg. Men det är ju grundregel och kanske högerregel som gäller. Vi tar oss upp för backen, förbi fastigheterna och fram till korsningen. Obevakad korsning. Vi läser av situationen och förbereder handlingsberedskap. Vi kan se den obevakade korsningen längre fram. Men närmast oss finns det då en utfart som vi har koll på. Vi vet redan att grundregeln gäller i korsningen och högerregel med den röda pilen till träd. Där är problemet. Ett defensivt tankesätt och en avsökning på vägen långt fram. Det finns ingen trafik. Vi gör ett vägval att svänga till höger i korsningen. Grund- eller högerregel. Grundregel eller högerregel. Förberedelse för en högersväng. Titta först i backspegeln. Ge tecken, placering och anpassa hastigheten. Bilförarna kan köra. De litar på att vi svänger. Vi genomför svängen till höger utan att påverkas av korsande trafik. I den här situationen då blir det ingen högerregel. Misslyckad högerregel. Jag kallar det här för en misslyckad högerregel. På bilden till vänster ska vi köra rakt fram. Nu sänker vi hastigheten och väjer för den korsande bilen som närmar sig från höger. Men den stannar. Vi tar fram detektiven och fantasin i oss och fortsätter långsamt fram mot korsningen. Bilen står kvar. Vi fortsätter förbi korsningen i låg hastighet. Vi ska ju väja för fordon som närmar sig från höger. Men har bilen stannat utan att vi har tvingat den till det så behöver inte vi också stanna. Utan vi kan fortsätta lugnt förbi. Uppfatta det som en försiktig eller osäker eller okunnig förare. Det är många förare som tror att den som kör rakt fram i en T-korsning ska köra först. Men då måste det finnas vägmärken, trafiksignal, gång eller signal som styr trafiken. Bevakad korsning. Förvarning om en bevakad vägkorsning. Vad säger regelboken? Varning för vägkorsning där trafikanter på anslutande väg har väjningsplikt eller stopplikt. Det kan vara en enskild väg som ansluter till den här vägen. Den här gången kommer vi att titta på några tecknade bilder. Varningsskyltar. Varningsskyltar korsande trafik till genomvägen har väjningsplikt med skylt för stopp eller väjningsplikt.
Det gäller även för enskild väg. Varningsskylten som finns på genomfartsvägen gäller bara för denna korsning. Och från vårt håll ansluter den röda vägen från vänster. Skylten visar det genom att vi läser skylten nerifrån och uppåt. Varningsskylten. Varningsskylten som finns på genomfartsvägen, den gäller bara för denna vägkorsning. De röda vägarna som ansluter har väjningsplikt. Ner till vänster så är det alternativa skyltar för vägkorsningar. Varningsskyltar. Korsande trafik till genomfartsvägen har stopplikt. Varningsskylten att korsande trafik från höger ska väja. Enligt stoppskylten måste de stanna. Vägkorsning fortsättning. Vi kommer att titta på den här korsningen från olika håll. Det är andra sorters varningsskyltar som visar vägarnas fortsättning. Vägmärket under väjningsplikten heter vägars fortsättning i korsning. Du kan läsa av den som en liten kartbild. Varningsskylt. Varningsmärkdelen visar genomfartsvägens sträckning. Nu vrider vi korsningen en gång till. Väjningsplikt. Väjningsplikt och vägars fortsättning i korsning måste användas tillsammans i de här korsningarna. Huvudled översikt. Nu tar vi oss till huvudled och det är 3 delar. Den börjar, fortsätter och upphör. Huvudled börjar. Huvudled börjar med 2 skyltar. Man ska inte behöva missa huvudleden, till exempel vid en omkörning. Då kan den högra skylten skymmas. Men nu kan man se både på vänster och höger sida. Innan huvudleden börjar har vi i detta fall grundregel i korsningen. Huvudled fortsätter. Huvudleden fortsätter och efter varje korsning upprepas en huvudledsskylt. Korsning med huvudled innebär automatiskt väjningsplikt eller stopplikt. Huvudled upphör. När huvudleden upphör så är det 2 slutmärken som visar detta. Och efter upphör så är det korsning med grundregel och högerregel. Det kan förekomma andra regler längre bort på vägen. Huvudled upphör, korsning. Vi tar en sista bild på huvudled upphör. Om huvudleden slutar och vägen kommer att korsa en huvudled, då har vi väjningsplikt. När vi kör ut på huvudleden eller vänster så kommer vi att se upprepning av huvudledsskylten. Om vi korsar huvudleden och fortsätter framåt så är det grundregeln tills det kommer någon annan ny variant av korsning. Slutbild. Det var väja eller köra. Då har vi haft bevakad och obevakad korsning, vägarnas fortsättning i korsning och huvudled med skyltar. Nästa video, vem kör först? Och lycka till med studierna.